Det som särskiljer de här aggressiva bakterierna från tarmens normalflora, som ju är till våran gagn, det är att de är utrustade med en vapenarsenal. Man kan se dem som en infekterande armé av mikrober som har sköldar och visir och spjut. Runt omkring på vår planet får mer än 500 miljoner människor per år någon typ av bakterieinfektion i tarmen. En svårighet med just tarminfektioner är att antibiotika som man normalt använder vid bakterieinfektioner funkar inte speciellt bra. Dels slår det ut normalfloran. Dels så finns det många ställen i tarmen där de aggressiva bakterierna kan gömma sig undan och inte då bli effektivt utraderade. Och sen ser vi också i den här gruppen bakterier att det är fler och fler som blir totalt resistenta mot antibiotika. Och det gör att de möjligheter vi har att behandla aggressiv bakterieinfektion i tarmen blir färre och färre. Genom att studera samspelet mellan bakterie och värdcell och studera hur en infektion går till försöker Mikael Sellin och hans forskarkollegor på Uppsala universitet förstå grundläggande mekanismer om hur våra celler fungerar. Hur tarmslemhinnan särskiljer vän och fiende. Om man tänker på en normal, frisk tarm, så i dess innehåll har man alltså 1 miljon miljoner bakterier per gram. Men det här är godartade bakterier som samexisterar med dig, som jobbar hårt för ditt välbefinnande, för att processa din mat och så vidare. Men den här typen av bakterier vi studerar, Salmonella, Shigella och liknande, de har då en vapenarsenal som gör att istället för att bara leva i harmoni med kroppen så kan de simma mot slemhinnan, attackera den med spjut och knivar och facklor och sätta slemhinnan i brand. Och då uppstår en inflammation. Man har under senaste decennierna upptäckt flera mekanismer som våran tarmslemhinna skyddar sig mot bakterieangrepp via. En mekanism som vi har upptäckt som är rätt fascinerande är att i din tarms slemhinneceller, det så kallade epitelet, så finns det små proteinkomplex som kallas inflammasomer. Och då de känner av att just den här cellen är infekterad så genomgår den cellen ett självmordsprogram och avlägsnas in i tarminnehållet igen. Och på så sätt så kan vår tarmslemhinna genom att offra enskilda celler förhindra att bakterier sprids i kroppen. För att hjälpa vakterna på traven vill forskarna avväpna bakterierna. Därför använder man genetiska metoder för att förändra bakteriernas DNA och kan på så sätt förstå hur vapnen fungerar. Med den här utrustningen kan vi ge bakterierna en elektrisk chock och på så sätt får de att ta upp korta snuttar av DNA som förändrar deras genetiska material. Och med den här metoden kan vi plocka bort gener som vi tror kodar för bakteriens vapen och sen studera hur det påverkar infektionsprocessen. För att studera hur bakterierna beter sig i tarmen har man tidigare använt sig av till exempel möss eller byggt enkla system med tumörceller som förökar sig snabbt. Men inget av dem speglar verkligheten i en infekterad människa särskilt väl. Det gör däremot de organoider Mikael Sellin och hans kollegor odlar. Från riktig tarmvävnad tas stamceller som utvecklas till tarmceller och bildar en miniatyrtarm, en organoid. När den utsätts för bakterier får man en mycket bättre verklighetsbild av infektionsförloppet, vilket man kan filma steg för steg med mikroskop. Tarmslemhinnan innehåller många olika celltyper och nu studerar vi dem en och en var för sig. I förlängningen så jobbar vi mot att tillsätta fler och fler celltyper och på så sätt göra organoider som påminner mer och mer på ett exakt sätt om tarmslemhinnan i en infekterad patient. För att få det ännu mer verklighetstroget vill man tillsätta den goda floran av mikrober som finns normalt i våra tarmar. Det som är fascinerande med just tarmsystemet är att i tarminnehållet så har vi det tätaste ekosystemet av mikrober på denna jord. Men vår vävnad har lärt sig att samexistera med den och utnyttja den. Samtidigt kan det räcka med så lite som 10 Shigella bakterier för att orsaka fullständigt kaos i det här ekosystemet.
Det utgör ett fascinerande vetenskapligt problem som vi gärna vill lösa.